ni börja då? Ja, ja, hej då! Hej då! Ja, finally! Pension har kommit hit. Det är dags för mig att gå på pension. En så lång förväntatid. På italienska. Det kostar för allt. På tyska. Eine Leben. Snälla, låt mig fortsätta. En hela liv. Swahili. Alltså, låt börja inte, okej? Okay? Alltså, en hela livet. Ett helt liv. Som jag har använt. Med ett bestämt rutin. Men det är ingenting. Vad ska jag göra? Alla dagar ska se ut som ett samma. Kanske jag borde... Jag borde sova. Ja. Jag har inte gjort det för mycket tid. Sova, ja. Äntligen. Ja. Sova. Drömma, kanske. Nej, men. Nej, nej, nej. Att sova hela tiden, det är väldigt... Det är den slänga tiden. Men man måste göra någonting annat. Det skulle vara nice. Ja, man kan festa. Ja! Man kan absolut festa. Eftersom många år jag har ju utvecklat en väldigt stark alkoholtolerans. Jo, men jag är i alla fall rädd att mina ben ska klaga. Kanske det är inte rätta sättet för att använda min tid. Jag kan bara lyssna på musiken. Klassiska? Ja. Kanske båda. Det fanns ju en låt som blandade de två genrerna ihop perfekt. Fan, jag kan inte komma ihåg hur det hette. Jag tittar här, rätta in den munnen. Thank you.
italienska nu. Så gammal. Du har ingen aning om vad det innebär att bli gammal. Ja, jag tror jag antar det. Ja, precis. Jo, du kommer, just därför kommer du besökas av tre andar. Forna tidens äldre andar. Nutidens äldre. Och dåtidens, framtidens äldre. Ursäkta, det här grej, det låter väldigt familjärt. Är det kanske... Ja, det är en historia som inte har copyright längre, så det är lugnt. Ingen klar på mångrig. Okej, så jag bara förväntar att vi... Ja, så det är ju så att på min tid då var allting svartvitt. Och vi hade inte uppfunnit färgen längre, det är därför jag är så grå. Ja men såklart, du är forna tiders anden. Hur kunde jag inte så tidigare? Så... Vad borde vi göra? Ja, men nu ska jag få följa med på ett äventyr och få lära dig vad det innebär att bli gammal. Och förstå vad det innebär att äldst och gammal är gammal. Ja, precis så. Så följ med. Jag förstår. Jag har mycket att lära mig. Exakt. Thank you.
mig om jag vill sitta ner. Ursäkta mig, Ers Majestät. Vill ni sitta ner? Nej, nej. Du tänker du är så artig med den här frågan. Nej, det är inte sant. Du ska inte få be mig om jag vill sitta ner. Okej, okay, såklart. Jag är nu pensionerad. Men litar du inte på mina knä? Nej. Ah. Det här är lite på sig. I alla fall, jag vet. Jag kan vara nu pensionerad, men jag var en first class idrottare när jag var yngre. Jag kunde springa de 100 meterna inom 5 sekunder. First class idrottare? Ja, sen någon har stulnat min moped. Men ja, du ska inte få be mig om jag vill sitta ner. Så, du ska få sitta där och lära dig en föreläsning. Så du ska inte be en person att sitta ner bara för att de ser ut gammalt. Nästa, Arlanda central. Vart går du? Sitta ner. Du måste lära dig. Jag ska ha den i hoppas. Ja, håll käften. Sitta ner. 3 timmar senare. Nästa, Södertälje Syd, slutstation. Nu, jag hoppas du har lärt dig någonting idag. Dra åt helvete. Jag skulle av 3 timmar sen. Alltså, jag får gå hem nu. Så, jag menar. Ah. Jag tror du får gå. Va? Det är 3 mil. Svenska mil. Det måste finnas en bättre lösning för det här. Alltså, vi är ju i en tågstation. Det måste vara något tåg som åker vart du behöver. Ja, men titta! Detta tåg där! Det åker exakt där du behöver. Det är linje A, inte B. Ja! Thank you.
Så. Du måste då vara den nuvarande tidens äldre ande. Det är sant. Det är sant det. Jag är den nuvarande tidens äldre. Och vilka visdomsord är det för mig? Vad vill du? Varför ser du så pigg ut? Vilka ord vill du? Ja, men det gäller ju att leva i nuet. Det finns ingen anledning att hänga ner lätt. Man blir ju bara äldre och äldre med tiden. Och att inte bli äldre alls, det är ju bara ännu värre. Så varför tar du förtid? Jaha. Så du berättar mig just nu att det finns ingenting farligt genom att bli gammal? Nej då, nej då. 65 är det nya 63. Man behöver inte ta det i förtid, och även när det kommer så blir det blir ganska bra. Man behöver inte vara gnällig för att man blir äldre. Man kan vara lite glad och spela tur. Det funkar. Ja, jag kan se det. Tackar. Väldigt fint. Så, jag blir gammal med trevlighet. Ja, det önskar jag dig verkligen. Nice. Du får lösa det själv. Vilket hjälper dig med detta. Men du... Jag försöker att hjälpa dig. Det är ingen fara, det är ingen fara. Nej. Med värdighet, du blir gammal med en banjo. Stop.
Och hallå? Jag är i slutet av livet. Där vid solnedgångens boulevard. Ålderdom är tungt. Det finns så få saker att göra. Men vad är chef? Jag har haft det väldigt roligt. Det minns du när vi hade kundvagnsrace på Backar. Ja, det var tidigare det. Eller när vi gick till tågstationen och slog dem på nyllet som vinkade från tågfönstren på avgående tåg. Ja, tänk på det. Vi har ett ansvar för ett historiskt skifte i Sveriges järnvägar. Och spårvagnar, inte minst. Ja, just det. Det är något vi måste vara stolta över. Ja, eftersom det var ju efter att vi slog passagerare som passerade från fönstren. Det var ju därför de införde oöppningsbara fönster på SJ. Därmed är det ett historiskt skifte som skedde efter det. Är helt korrekt, ja. Du börjar spåra ur det här. Ja! Det var bra gjort. Det var kroppar börjar inte hänga med längre. Äldre! Ja, men att jag kroppar det är väl en sån. Men hjärnan! Den hänger med. Du tänker bara med en sak. Just det. Ja, nej, men jag tror vi kan hitta på många intressanta saker. Ja. Men du har rätt. Ja, tänk om vi kunde hoppa in i kundvagnarna. Fortfarande. Alltså rullstol. Rullstolsrets. Ja, det vore fantastiskt. Ja, det låter ju fräckt. Eller så skulle vi kunna gömma alla proteser här. Proteser som folk har här på ålderdomshemmet. Så kan man skattjakt. Liva upp den här trista vardagen. Ja men det gör vi. Nu, let's go, nu kör vi. Det är härligt att ni är så fint gäng. Våra gäng är det bästa. Ja! Yeah.
Jo. Hej. Och du, framtidens äldre, André? Yeah. Och så, vilka visdomsord har du åt mig? Jo, men du har det bättre än vad du tror. Det är ganska nice att göra. Faktiskt, jag trodde inte. Dessutom, du ser ut väldigt ung för att vara en äldreoms. Men det make ju sens. Det är liksom framtidens spöke. Duh! Okej, så... Du ser ju att det ska inte bli bättre. Och snälla, berätta mig. Varför? Jag vill veta. Du vet dagens unga. Ja, du har någon aning. Hur odrägliga, respektlösa, ansvarslösa låtar de här! Ja? Hur långt år har du gått? Ja. Kommer gajor. Tänk dig, framtidens ungdomar! Ungdomar? Ja. Nå, nej. Men vet du? Det är inte den värsta! Eller inte den värsta? Finns det någonting värre? Tänk dig framtidens äldre människor! Oh, madonna. Oh, no. Nej. Menar du att... Vad menar du? Vad ska hända? Tänk dig generationen av pensionärer! Som spenderar hela sina dagar och håller på med sina telefoner och gör sina paniska danser och lägger ut det på sociala medier. Åh nej. Så, sociala medier. Vad är det här med? We'll be right back.
händerna? Ja, det är jag. Det gör jag varje morgon. Men... Jag är så orolig över mitt bröd. Vad är det för bröd? Vad är det för bröd? Vad har du gjort? Det är en OP-sart. Det kommer inte räcka till. Vilken närmare bunden? Ja, men, jag tror jag. Ja, men, då kommer de. Kom, Stefan. Kom då. Yeah.
Nej, men vad sitter ni här? Åh, vad roligt! Det minns jag från förr brukade jag alltid sitta här överallt hela tiden. Jag minns det som det var igår, för det var det. Det var några personer som hade kommit hit en dag för tidigt. Men det fanns ju ingen tid att se här om man kom hit en dag för tidigt. Så det var ju bara för dem att gå hem igen. Åh, vad vi skrattade. Jag kanske inte dem kanske. Men jag tyckte inte det var något roligt jag heller. Nej, man säger att det var bättre förr, men nu är det inte vidare bra på den tiden heller. Men det är annorlunda. Åh, vad annorlunda det är. Till exempel, jag brukade heta Göran, och det heter jag fortfarande, fast det stavas annorlunda. Wow! Men det var ingen som kunde stava på den tiden, så det spelade ju ingen roll. Men trots att det var det man skulle lära sig i skolan. Jag minns att man skulle lära sig stava och man skulle läsa och skriva. Jag brukade gå ner i skolan i byn i 6 år. 6 år tog det att gå dit varje morgon, enkel väg. Och det tyckte man var långt, men man vande sig. Ja, man vande sig, men inte var det roligt. Det var innan man hade hittat på roligt. Men sen, åh vad kul vi hade. Jag minns att vi brukade sitta, min syster och jag, med våra grammofonskivor. Åh vad kul vi hade. Vi satt varje kväll med våra grammofonskivor. I timmar kunde vi sitta. Och sen, när vi hade råd att köpa en grammofon också, så blev det ännu roligare. Men vi hade ju inga pengar. Vi hade ju inte råd på den tiden. Vi hade inga pengar. Min far tjänade bara 3,75 i månaden. 3,75! Men det var mycket pengar på den tiden. Jag menar att man kunde ta en krona och gå ner till speceriaffär. Och för den kunde man köpa så mycket så hälften hade räckt. Och då förstod man ju att folk var fattiga på den tiden och de slösade på det viset. Men till slut så vi kunde unna oss ibland. Jag minns när vi skaffade en TV. Vi hade en TV. Jag minns att jag och min syster, vi varje kväll satt vi som klistrade där framför TV. Tills var kom med lösningsmedlet och tog loss oss. Men det kan man ju inte brå honom för. Han var tvungen att klistra fast. Och som vi sprang runt där hemma så kunde man ju inte ha det. Jag minns särskilt den gången då det var 1 april och far kom där med nylonstrumporna. Jag förstod aldrig varför han hade nylonstrumpor på sig när han skulle se på TV. Snygga ben hade han i alla fall. Men de gick ju sönder hela tiden. Det är inte benen såklart, utan TV-apparaterna. Och då fick vi se på radion istället, min syster och jag. Men det var ju ingen kul att se på radion. Tänk, se på radion. Varken jag eller min syster tyckte det. Det var en liten ful sak från Japan. Min syster alltså. Men hon hade ett hjärta av guld. Så ni förstår ju hur många operationer det tog innan läkarna fick ordning på det. Vilka låtar de spelade! Vilka låtar de spelade! Det visste man ju aldrig, med syskonsledda kanal hela tiden. Men jag minns särskilt en som jag inte kommer ihåg hur den går. Kan ni den? Ja, det var synd, då får vi spela den ändå. Det är ni med här. Thank you.
första korsetten, kuppen. Kassa det, han fattar det här. Käka Micke! Största, finaste och vackraste rullstolsrejset det här ålderdomshemmet någonsin har sett. Ja, okej. Okay. Jag är med. Let's go, då kör vi. Mina hjul är helt blockerade. Mina hjul? För det är ju min komponent. Alla rullstolar är helt sönder. Vi måste hitta något alternativ. Hade du planerat rummet hos dina kompisar, men stolarna funkar inte. Vill du ha ett fint fordon? Nej, de alla för dyra. Vi har svaret på dina frågor. Kom fråga nu, Mr. Sippys rullstol! Jättelite underhåll, snabbt som blixten, fast bekvämt som en soffa, för bara 150 spänn. I mina brittiska bunnits en sekund av försiktig meditation, ni ser ju bara upp för lite i framtiden så bajs. Jag har fått kontrakt. Thank you.
är det med dig? Jo då, det tickar det och knallar. Det gör det. Hur är det själv? Jo, vars. Jag var hos tandläkaren en dag och fick nya tänder. Det är gamla samma tandläkare hade den där tandsten. Ja, precis. Han med undersköterskan Bettan. Underbettan, som vi brukar kalla henne. Ja. Kan man få se? Ja, visst. Håll käften ett tag. Alltså, jag har inte varit hos tandläkaren sedan den där flortanten sprang runt. Och henne fick man ju gratis tandråd. Men vad gjorde du då för att handla dina tänder? Jag väntar på tandfen. Tandfen? Ja, alltså man lägger sig på kvällen och somnar och så vaknar man med löständer under kudden. Jaha. Så hon lagar inte tänderna? Ja, jo, jag har varit tur så får man en krona också. Jaha, men nu verkar det kanske som vi är tvungna att ta oss härifrån. Ska vi spela någon låt eller någonting? Ja, men det är väl några oralkakor och munhygien eller något sånt där. Ja, huvudligen. Det tror jag inte är dentalt förberedd på. Thank you.
Det är tysken och vänner. Nej, men vad är det? Jag är ju kommit till slutet. Nej! Nej, Horga! Horga! Det kommer nästa... Ja! Horga! Horga! Förhoppningsvis det kommer nästa år. Men! Vad har vi lärt? Från en sån resa. Är det väldigt bra fråga? Jag vet. Jag som pensionär, jag vet. Pensionist, pensionär, jag har inte fattat den vilket är rätt ordet. Fast! Är jag inte faktiskt försånt med idén att jag ber i pappen? Så, jag vet inte, men jag tror att vi har förstått någonting. Vi har lärt oss en grej. Snabbare! Jobb snabbare! Och finska! Alltså, det är redan nått bort att lära sig repliken på ett annat språk. Snälla! Ja. Tack och förlåt, men... Älskar ni! Ja! Tack! Bokstavligen! Alltså! Alltså, har vi lärt oss? Ja, undertexterna skulle hjälpa för min brytning. Men hur som helst, vad kan ni... Alltså, det som vi har lärt oss just nu, och förlåt för alla finskarna för min brytning till finska är bajs. Men, vad har vi lärt oss? Well, till exempel, när man är efter mans bäst före datumet. Det vill inte säga att man måste slängas bort. Det är inte man förbrukat. Det är bara... Och lukta på det också. Ja, ja, absolut. Och ja, det var ju en linje repliken, tack för att du minns det. Jo, det är bra om man är inte slängas bort, men så lägger man luktar in. Man kan bara hitta sig den i en låda i Hemköp, jag kommer inte ihåg vad heter. Men för i livet det kommer alltid att behövas någon som påminner hur det var bättre förr. Ja! Eller vi behöver någon som fixar den här jackan för att den är lite för liten med en rekvisita gruppjulet. Fantastiskt! Och, seriöst, fantastiskt. Vi behöver absolut någon som ska vara vaken vid klockan fyra. Bättre som är redan vaken klockan fyra. När någon är fortfarande vaken klockan fyra för de behöver frukost. De behöver en lite, hej, hur är läget? Vad är fin i disco? Och, i alla fall... Äldre. Vad är äldre om inte bara en nummer? Så, let's party like it's 1929! We'll be right back.
Palmgren. Ja. Har du tal att spela Holga? Holga? Ja. Det var en väldigt trevlig kväll, men så trevligt som Holga kanske. Ja. Så här långt är jag alltid. Nästa år blir jag Holga på något sätt. Nej, jag har kommit fram till er idag. Så är det personligt att tacka på väldigt många sätt och vis. Wow. Man kan väl börja med det ni precis såg. Tacka den fina balletterkorsetten som hoppade in. Sen vill jag tacka min fina orkester som så fint har framfört alla dessa låtar. Kommande festen ni ska ha, det manus ni har hört, det är olika fina utklädnader ni har sett. Och varför är ni ens här? Jo, för att PR-gruppen har marknadsfört. Så en stor applåd till alla de grupperna. Men inte minst skulle jag kanske tacka de lite viktigaste just idag, och det är våra två fina konsertgeneraler. Och Elias för sig. Då är de här idag. Ni kan ta... Och, nej, men jag vill bara få lite frågor till er. Var det här kul? Ja, ja, väldigt kul. Vill ni göra det igen? Nej. Ja, då blir det den här gången i alla fall. Men vi ska visst lura några nästa år också, så att det blir bra. Nej, vi har varit Korsdraget! Ja! Korsdraget Universitets finaste, vackraste och framförallt enda studentorkester! Nu när vi är färdiga här och vi har spelat alla våra låtar, då vill jag bara säga tack och förlåt och Holga! Vi har ju tid för ett litet extra nummer. Ja! Det har vi egentligen inte, men vi gör det ändå. Så ta fram era tänder, äkta eller falska, så kör vi lite glädje, helst inte lite leve eller le. Ja! Thank you.
den bästa publik vi någonsin haft. Och det är ingenting vi menar, vi säger det varje gång.